Äsch, det gör inget. Även om man nu råkade skära några morötter här. Det gick ju till och med att banka ut karén. Och den kokheta stekpannan tålde den också. Jo då, och även olyckshändelse med blåbärssoppan. Samt en pytteliten mängd tallrikar som bråkade sönder. Och den efterföljande försoningen. Stearinet är lätt att ta bort. Skrapa bara med en kniv. Som om ingenting har hänt. Händelsetåliga och högkvalitativa stenytor. Från Diapol.